Välkomna hur som helst allihopa. Tack så mycket. Tack. Kan ni kanske presentera er? Nej. Det kan vi göra. Vilken ordning? Ska jag börja? Vad tror du, Katarina? Maktordningen. Ja, då är frågan vem som kommer efter mig. Men yes, Katarina Stensson, partiledare för Piratpartiet. Ni har sett mig i några avsnitt tidigare här i Pirat TV, men det var ett tag sedan nu. Ja, det är sant. Ja. Då är frågan, är det Mattias eller Henrik som nummer två? Henrik är ju din högra hand. Jag är bara vänster hand. Är det så? Ja, Henrik och Mattias får prata i mun på varandra. Precis. Nej, jag börjar. Henrik Passmark, vice partiledare. Jag brukar också vara med i Pirat TV och väsnas ibland, framförallt under corona-update har det väl varit mycket, inte just på senare tid, men senaste året. Så är det verkligen. Och ja, jag vet inte vad mer man behöver säga om mig i den här kontexten. Kanske vad för roll du har som vice partiledare. Ja. Ja, men ja, det kanske du sa. Det är jag som är, håller på att fixa svenska sådär. Ja, men han gör allt. Vi delar upp uppgifterna helt enkelt mellan oss. Det som vi är bäst på. Då så lämnar vi över till Mattias. Tja. Jag heter Mattias Rubensson. Jag är partisekreterare för Piratpartiet. Jag har skrivit det mesta av själva texten som vi kommer titta på idag. Så om det är något ni tycker är fel så kan ni börja med att skylla på mig. Så tar jag det. Ja, om det är någonting ni tycker är bra så kan ni börja med att hylla Mattias. Jag trodde du skulle säga så kan ni börja med att hylla mig. Ja. Det beror på vilken del. Någonting har jag väl bidragit med också. Definitivt. Men Mattias har ju gjort ett hästjobb med det här. Måste man ju liksom säga helt ärligt. Ett fantastiskt jobb på många sätt, tycker jag. Tack. Ja. Men vi har en fjärde styrelsemedlem också. Mattias Hagerhand. Mm. Ja, just det. Ja. Jag heter Matti Brandt och jag är vice partisekreterare. Jag har assisterat lite, men väldigt lite, med den här skrivningen. Mm. Men, de flesta av oss har ju varit med i diskussionen i alla fall. Ja. Det och... Väldigt livliga diskussioner under styrelsemöten. Ja, mycket roligt. Mycket roligt. Ja. Grej för dem, jag tänker, det är ju, nu är det ju naturligtvis så att det är många pirater här som har koll på allting. Men om det är så att man inte har det, vad är det här principprogrammet och hur kom det till? Och det är ju flera, förutom det här, som har jobbat i arbetsgrupper, om jag kan förstå det rätt. Kan ni bara ge en bakgrund på det? Mm. Piratpartiet har ju alltid haft ett principprogram. Jag kan ju börja med att principprogrammet är ju partiets mest grundläggande politiska dokument. Det är liksom där våra grundprinciper är definierade. Så det är liksom det viktigaste dokumentet för att definiera partiets politik. Sen så går vi inte kanske in så mycket i sakpolitik i det. Även om det kommer upp lite grann såklart, exempel. Men det är just liksom grunden för vår politik, eller vår ideologi skulle man kunna säga. Och det har reviderats några gånger genom historien. Det här, om det här förslaget nu röstas igenom, om vi får en förändring, så är det, blir det 5.0 tror jag. Principprogram 5.0. Så det är femte gången i partiets 15-åriga historia som det uppdaterades. Men sist vi hade en större uppdatering var väl 4 år sedan, 5 år sedan? Eller? Ja, det är femte gången vi har en större uppdatering. Och sist var 2012. Ja, så det är 8 år sedan. Ja. Yes. Så det var små ändringar sedan dess, men ingen så här stor. Och när är det här ska röstas igenom då? När är det the big day? Det är den 2 januari. Vi hade ju det här förslaget uppe för omröstning redan på höstmötet. Men på grund av att vi var lite, ja, vad ska man säga,
Vi var inte så många. Det var inte så, ja, det var folk som kom, men vi var väl ett 20-tal deltagare och vi kände att vi ville ha ett större, eller medlemmarna ska jag säga. Det var medlemmarna som beslutade om att skjuta upp beslutet till ett extrainsatt medlemsmöte där vi kan fokusera på det här principprogrammet och med målet att se till att vi har fler medlemmar som är delaktiga i och eventuella ändringar och sen i själva beslutet om det nya principprogrammet. Eftersom att det behöver liksom, vi behöver ha en bred bas av medlemmar som känner till det och är bekanta i det och är också med på tåget liksom, och att det här är Piratpartiet. Så det blir 2 januari som vi röstar om det. Så att det är väldigt viktigt att man går på medlemsmöten här, kanske man ska säga, för de som vill vara med och påverka. Det är ju ett gäng arbetsgrupper som har tagit fram det här. Det är ju inte, det har ju varit väldigt öppet för de som har velat påverka och vill påverka, och det är ju viktigt att komma ihåg det. Även om man kanske inte får allt som man vill den här gången nu, så har man haft chansen att vara med och påverka, och i framtiden så är det ju, så är det jätteviktigt att man är med i de arbetsgrupper som tar fram sånt här. Kanske redan när man... Jag vet inte om du kanske blandar ihop det med de sakpolitiska programmen. För där har vi haft väldigt öppna liksom såna arbetsgrupper för alla olika sakpolitiska program. Det håller vi också på med just nu. Men principprogrammet ligger i, enligt våra stadgar, så är det styrelsen som svarat fram det. Däremot har vi haft processer där vi har bett om feedback på det utkast som styrelsen har tagit fram. Nej, det är jag som blandar ihop saker alldeles säkert. Jag är ju lite grann, vad ska vi säga, jag är ju här från PTV, men jag kan bara säga det som kommer fram här. Men det är bra att det blir rätt. Jag tänkte jag skulle säga det också. Vi kanske ska presentera oss också, eftersom att det här ska väl säkerligen klippas ut och kanske skickas ut i efterhand till medlemmar och liknande. Jag heter Otto Larsson och är en av medlemmarna i Piratpartiet. Och ja. Och jag heter Christian von Heland och driver PTV. Precis. Och vi är er host i den här lilla showen. Så är det. Så är det. Mattias, kan inte du förklara bara bakgrunden? Varför behöver det uppdateras? Okay. Kan vi inte börja med vad är ett principprogram? Ja, jag trodde jag hade sagt det ungefär. Okej, okay, men då har du du kör vidare. Ja. Kan det vara skottet? Okej. Okay, så som Katarina nämnde innan så var det 8 år sedan vi gjorde en större revidering sist, och det är ju en lång tid under vilken det hänt mycket i världen och i partiet och så här, saker och ting utvecklas. Så det är sunt att med jämna mellanrum se över sina dokument, och där är ju principprogrammet det viktigaste dokumentet i partiet. Sen så initierade jag den här specifika omskrivningen egentligen för att jag tyckte att det saknades lite i principprogrammet. Det fanns väldigt mycket bra konkreta idéer och en del väldigt lösa resonemang. Men det fanns liksom ingen tydlig struktur. Och för den som läste det för första gången var det kanske inte så lätt att ta med sig såna här nyckelord som man hänger upp allting på. Man kommer liksom ihåg 3 ord egentligen, men med hjälp av dem så minns man sen resten. Och det var inte så lätt med det gamla principprogrammet. Och så tyckte jag det var lite smalt. Så det är därför jag drog igång den här specifika processen att göra en ganska stor översyn av principprogrammet och inte bara en liten uppdatering. En förhoppning är väl också att det ska bli mer, vad ska man säga, användbart. Att just de där avsaknaden av struktur och sånt i det tidigare gjorde kanske att det, även om alla medlemmar väl kanske visste att vi hade ett principprogram, så vet jag inte hur mycket de faktiskt använde sig av det. Så det är väl också ett mål att det ska vara användbart för medlemmarna. En grej som jag tycker är ganska, alltså som är ganska påtaglig för mig. Jag minns ju första gången du sa att du ville skriva om principprogrammet, Mattias, som jag hörde. Förra gången vi var i Almedalen, närmare bestämt. Och det som jag märker med det nya principprogrammet kontra det gamla är ju att, jag menar, våran rörelse är ju, alltså den är ju väldigt förankrad i idén om internet och hur liksom informationsflödena beter sig, utnyttjas, omsätts. Och det har ju hänt väldigt mycket där på de senaste 8 åren. Och jag upplever ju det nya programmet som betydligt mer
up to date med de problem som vi faktiskt ser i hur, det, hur internet nu ser ut kontra hur vi skulle önska att det såg ut. Och vad det får för effekter på övriga liksom, ja, på övriga samhällskroppen. Vad är det då, får man fråga så här, vad är det då, de stora förändringarna som finns från 4:an till 5:an mer konkret nu? Skulle ni säga? Textmassan. vi har 26 sidor av ren text. Men sen så, jag tror att den största skillnaden är att vi har förtydligat vad som är kärnan i vår politik. Till en annan grad som inte har riktigt varit tydlig tidigare. Tidigare så har det varit mycket snack om internet och internets påverkan. Men för att vår politik ska faktiskt vara effektiv så måste vi komma till botten av, ja, men varför har vi den här synen på internet? För att vi vill att internet ska vara ett annat redskap i samhället. Så därför har vi liksom fokuserat på de kärnprinciperna som uppgör det här programmet. Ja, och det vi har gjort är också försökt få en struktur där vi både, där vi börjar med att prata om vad är det vi ser i samhället? Vad är det för förändringar vi ser? Vad är det för nya politiska skiljelinjer som vi ser? Som är extremt relevanta i dagens samhälle och som också är de där vi tar en tydlig ställning då. Och sen så att vi liksom ger bakgrunden och till varför Piratpartiet behövs egentligen. Och sen så pratar vi om våra grundprinciper, våra grundvärderingar. Konkretiserar det mer, tror jag, än vad som har gjorts tidigt. Och sen går det ut lite mer på vad innebär det. Så vi har även med det där som fanns tidigare, som mer var det som är i den sista delen av programmet idag. Det vill säga, som går in lite mer på vad innebär det konkret, de här värderingarna i situationen, ska man säga, i den här samhället, i den här samhällsutvecklingen som vi ser. Vad är det som ni själva tycker är det som har varit det som tar tid och har varit det som är svårast, liksom har varit svårast att komma fram till, om man skulle uttrycka det så? Vad är det som ni själva tycker är mest kontroversiellt kanske? Oj. Kontroversiellt vet jag inte. Svårast vet jag att vad jag tycker har varit. Jag vill säga, det har varit att skriva kort. Ja. Nej, men det är ju alltid 26 sidor kort. 22 faktiskt. Och du ska bara se utkasten som du inte har fått se. 60 sidor. Ja, men i alla fall. Nej, alltså det som har varit mest utmanande egentligen tycker jag har varit inlednings... Vi har delat upp principprogrammet i 3 kapitel. Så ett om digitaliseringen, lite bakgrund till varför behövs Piratpartiet, vad har vi för nya politiska konflikter i samhället, lite sånt. Ett kapitel om vår ideologi och våra kärnvärden. Och ett kapitel om vad det här innebär konkret, vad är kärnan i vår sakpolitik om patent, upphovsrätt och så vidare. Och det här första kapitlet tycker jag definitivt har varit svårast. Kanske också mest kontroversiellt, men svårast att hitta kärnfulla formuleringar, sånt som faktiskt förmedlar det vi är ute efter, har också varit absolut mest research involverat. Jag vet inte vad ni andra tycker, men jag tyckte det var svårast. Också det som jag skrivit om mest, utan tvekan. Jag tänker att det är ju så här, alltså när man gör ett sånt här dokument, då hamnar man ju liksom i en situation där man, alltså man konstaterar på något sätt, okej, vi är en rörelse. Vi är en rörelse som består av människor. Och så funderar man liksom, ja, men man har någon slags uppfattning om vad är det för tankar, idéer och funderingar som förenar oss i den här rörelsen. Och det måste man, alltså vad som händer i ett principprogram är att man måste konkretisera det på något sätt. Och det, alltså, det är nog det, jag tänker att det är det kapitlet som du beskrev som rätt utmanande att ta fram, Mattias, eller hur? Ja. Och det är ju för att, alltså dels för att även om, jag menar, många pirater som jag har träffat tycker olika om en hel del frågor. Jag menar, jag vet att Mattias och jag tycker olika om en hel del frågor, men ändå så är vi liksom, lika fullt så är vi rätt ofta överens. Och det som, jag menar, du behövde få ner på pränt någonstans är, ja men okej, vi vet att vi är överens, men varför är vi överens? Mm. Så att andra kan läsa det liksom. Mm. Mm.
Det har varit svårt också. Jag tycker den delen av principprogrammet som har varit svårt är nog den första delen, alltså bakgrundsdelen, att få ihop någonting som också inte blir för tekniskt. Vi har ju ofta det problemet. Vi är ganska många i partiet som är ganska tekniska, har som den typen av bakgrund. Och det är ju väldigt viktigt att vi pratar om det på en samhällelig nivå. Liksom. Vad innebär det här egentligen? Hur det påverkar människors liv, de här förändringarna. Mm. Så det har väl varit svårt. Precis, att hitta förståeliga formuleringar. Ja. Mm. Och som man kan relatera till. Ja, men för att vi så att det har gått 8 år sedan den sista stora revisionen är ju på något sätt lite märklig. Är det någonting som jag tror att de flesta kanske känner av idag, där jag tror Piratpartiet var extremt tidiga, är ju över informationens påverkan över samhället. Och där fler människor antagligen kan känna igen sig idag, att det faktiskt känns lite... Det här känns tveksamt. Ska verkligen de här bolagen eller den här staten kunna få göra det här? Och på vilket sätt har jag makten över min egen information? Så där finns det säkert absolut mycket olika typer av formuleringar som alltså måste komma fram och komma ut för att kunna få in fler människor och förstå vikten av det, alltså koppla det till deras vardag på ett annat sätt. Så det är spännande. Vi har en fråga från chatten. Kan du fråga i styrelsen vilka kanaler man jobbat med förankring? Om vi är från Favioni. Ja. Jag kan ju svara egentligen, det är väl egentligen 3 stycken. Alltså Mattermost, som är partiets interna chatt. Den inofficiella Facebookgruppen som partiet har. Och de medlemsmejl som vi skickat ut till medlemmarna. Där alla de 3 har vi kommunicerat ut och sökt input och sagt att ni kan komma med förändringar. Och det har också kommit en del. Mm. Och sen så har vi ju haft då ett öppet dokument i partiets dokumenthanteringssystem. Där man kunnat gå in och lägga ändringar, och det är ju det vi har kommunicerat ut om. Så. Som ni var inne lite på, det är ju en väldigt bred rörelse alltså i mångt och mycket. Vilket är otroligt, jag menar, det är ju det som gör att jag tror att det finns en dialog, en diskussion, samtal inom piratrörelsen som är så mycket, blir så mycket mer intressant än vad de kan bli på andra håll. Jag menar, du kan ju vara liksom nästan både anarkistisk och libertarian och frihetlig på alla möjliga olika sätt. Sådär, som gör att du kan få en... Du får ju just den här breda och spännande diskussionen, men samtidigt så har du ju det här att du måste kunna smalna av, du måste kunna säga saker och ha politiska förslag som når en bredare massa. Det här tycker jag kanske är det som är kanske ett piratpartiets både största styrka och kanske en av dem blir ju också en stor svaghet. Jag menar, det är ingenting som bara är en styrka och inte en svaghet. Hur ser ni själva på det inom Piratpartiet, och hur försöker ni tackla och arbeta med det? Det är ju en jättestor fråga, men jag tycker den är spännande. Okej. Nej, men jag tänker så här att det politiska landskapet i ett land, eller för den delen en union, men om vi fokuserar på Sverige nu till exempel, det formas ju på något sätt av alla rörelser som är del av det, och då främst kanske de politiska partierna. Jag menar, vi är ju... Alltså man skulle nog kunna beskriva oss lite som ett specialistparti. I den meningen att vi antar ju ett perspektiv som utgår ifrån... Ja men, dels idén om information... Alltså hur information bör flöda, och sen... Även gammal, alltså olika idéer om decentralisering av makt och organisation och ja, utifrån det resiliens. Och alla de idéerna, alltså det började ju med liksom internet. Men sen så påverkar ju det, alltså idag till exempel, i och med att så mycket ekonomi är knutet till internet, så får det ju ekonomiska konsekvenser. Och jag ser i alla fall Piratpartiet som liksom som någonting som skulle behöva vara en kraft i vardagspolitiken i Sverige, så att man kan sätta frågor om, ja men vi kanske inte ska sälja ut hela vårt informationsavtryck, inte hela vår liksom, ja men
våra digitala liv, våra digitala spår, bara till en värdeextraherande kommersialism. Och vi kanske måste ha utgångspunkten att man ska få vara i fred om man inte är misstänkt för någon jävelskap, istället för den utvecklingen som vi ser nu, att man går, alltså att man allt mer vill, så att säga, övervaka medborgare som inte är skyldiga till någonting, för de kanske kan tänkas bli det någon gång. Så det handlar ju liksom om att ta ställning för att du har rätt till den mänskliga rättigheten som är privat kommunikation, integritet. För det är ingen som riktigt vill ta de värdena i samtalet idag. Vill du fortsätta, Katarina? För nu har inte jag mer att säga om just den frågan. Ja, jag hade en liten annan eller jag tolkade nog frågan lite annorlunda, tror jag. Mer som hur vi konkret jobbar för att och få samman liksom folk med ganska blandade åsikter och ändå försöka få någon sorts tydlighet i vår kommunikation. Och det är ju såklart svårt. Vi har ju en tradition av det som vi kallar för trepiratsregeln, det vill säga att vilka som helst är i partiet, om man går ihop tre pirater så får man göra vad man vill i princip i partiets namn. Det handlar om liksom engagera folk på gräsrotsnivå, ge friheter och att vi blir liksom en decentraliserad organisation. Så. Men då blir det ju väldigt mycket splittring i budskapet. Så det, jag tror det vi har väl kommit till, att vi måste ha både och. Vi måste ha någon typ av central strategi, kommunikationsstrategi och konkreta gemensamma mål som vi jobbar mot. Men fortfarande tillåta den här liksom, engagemanget från medlemmar. I vissa fall så tror jag att att ha den här liksom, centrala strategin också gynnar medlemmar som vill engagera sig. För det blir inte lika rörigt, man ska säga. Det finns något som man kan liksom hänga på eller haka på, eller en grund att bygga ifrån som är lite tydligare. Så det är väl liksom just att kombinera den här traditionen av medlemsengagemang och gräsrotsengagemang med att ändå försöka ha en lite tydligare kommunikation och strategi än vad vi har haft i vissa delar av partiets historia. Mm. Mm. Ja, tycker ni, har ni någon annan något svar på den? Nej, inget annat svar annat att, alltså, jag uppfattar att principprogrammet egentligen bara skriver ner det som är osagt. Alltså vi inom partiet och inom rörelsen brett internationellt sett också, så har vi en ganska bred uppfattning om att piratrörelsen handlar om frihetlighet. Alltså det handlar om frihet, ökandet av frihet och ökandet av individens möjlighet att kunna leva det liv de vill. Mm. Och det vi egentligen bara gör här är att kodifiera det och gör det lättare för andra att se att det här är ingenting som bara är någonting bara för internet, utan det är någonting som faktiskt påverkar resten av samhället, de här värderingarna.